Galicien. Santiago de Compostela. Där ser ni de tre tornen där katedralen i Santiago ligger. Och det här är sett från kulturstaden. De fantastiska arkitektoniska underverk här uppe på kullen. Det är dit alla vägar bär till, alla kaminon i den här delen av världen, till relikerna av en av Jesu Kristus 12 lärjungar, Jakob, helige Jakob, Santiago, som staden är uppkallad efter och byggd efter. Och runt den där katedralen ligger den gamla staden som ni ser. Och runt den har det vuxit upp andra moderniteter. Och själv bor jag i mellan Roa de Stockholm och Roa de Moskva. Väldigt nära Roa de Oslo. När man kommer in från Camino Francés och Camino del Norte i den... vad blir det? Sydöstra delen av Santiago kommer man nerifrån en kulle där. Jag ska nog försöka hitta mig ut till en flod som har en liten strand som jag fick tips om att där kunde man bada här i eftermiddag, för det är rätt så hett i solen. Och ikväll kommer min gode vän Louise, som jag har stött på och bott tillsammans med många ställen efter Camino del Norte, kommer ikväll till Santiago. Så jag bokar en plats på mitt härberge, pilgrimsherberge, eller albergue som det heter på spanska. Och där pilgrimsherberget ligger där uppe till höger. Där ser ni förresten basketbollarenan. Santiago har ett basketlag som spelar mot Barcelona och Real Madrid i spanska cupen är precis fredag, lördag, söndag innan jag kom på måndag kvällen. Men där uppe till höger så bor jag på albergue i Roa i Stockholm, Roa Moskva. Och jag får helt enkelt säga buen camino från katedralen där borta i Santiago de Compostela, Galicien. Buen camino.